Hallå! Idag tänkte jag att vi ska visa lite hur man fäster en press-on-nagel. Jag visar med en nagel som inte är färgad eller några krusiduller på. Bara för att man ska veta hur man ska använda tejpen. Och det här är ju endast för liksom när du ska vara lite extra fin någon gång och inte vill göra dina naglar som jag brukar göra här. Så är det jättesmidigt med sån här tejp. Det du behöver göra först och främst är att ha en bomullstuss och sen även lite aceton. Så då tar vi det på en wipe och du tvättar av naglarna med och helst ren aceton och inte nagellacksremover. För remover brukar innehålla ibland lite olja och det är precis det vi ska torka bort här nu. Så man tar bort alla rester och det kan vara sminkrester, matrester och så vidare. Så då tar vi lite aceton och tvättar av. Så nu när den här nageln är helt ren från alla oljor och allt vad det nu kan vara. Så tar vi våran press-on-nagel, fake-nagel. Sen kollar vi på våran lilla tejp, våra tejpark. Kollar här då vad är rätt storlek för just den här nageln. Alla sådana här tejpbitar kan du klippa i. Och där du ser här är den här lilla cirkeln. Där är själva klistret. Den här flärpen, det drar man bort senare. Så det här är liksom klisterdelen. Så vill ni spara på såna här så kan ni klippa dem rakt i tur. För då har ni två olika tejpbitar och räcker ju alltså då längre. Men jag ska bara visa här lite enkelt om hur ni gör. Så ni tar nageln som ni ska ha, sätter den upp och ner. Nu har jag lagt dit den redan, en tejpbit i rätt storlek. Ser ut så här då. Och så trycker man dit den ordentligt. Gnugg, gnugg, gnugg. Och här är det ju inte kladdigt, utan det kladdiga har ni ju satt nu då på nageln. Så. Sen då, jag använder en pincett för jag tycker det är lättast. Men man kan ju använda sina naglar, men det ska man ju helst inte göra för de kan gå sönder. Men, då drar vi. Och så ser vi här att vi drar bort den här lilla tejpbiten. Så, den kan man slänga i papperskorgen. Och nu ser vi här att då sitter den här lilla tejpbiten i. Vänder jag på den och sen trycker jag dit nageln där den ska vara. Nu har jag kanske en lite för stor storlek här bara på min fejknagel till just den här nageln. Men det här är bara för att visa er hur man ska göra. Och där sitter ju då nageln fast. Och det ser ut som att jag har en... Nu, de är ju snyggare när man har målat dem då. Givetvis, men då annars så ser man ju inte det här igenom och så. Men ja, så ser det ut. Och det här kan sitta, det tål. Jag kan trycka på den utan att det händer så mycket. Håller upp till 3 dagar beroende på hur mycket stötar och hur mycket ni tvättar händerna och så vidare. Det är väldigt individuellt. Sen då, när man ska ta bort den här, så kan du ju ta pincetten, pilla under. Kan kännas lite halvt obehagligt, men det är ingen fara. Bara ni är liksom lite försiktiga. Så trycker vi lite här. Ska vi se. De sitter som sagt rätt hårt de här, för att de ska ju klara av att sitta ett par dagar. Ska vi se, har jag lossat lite underifrån. Hjälper till lite med mina andra naglar. Så. Ser ni, den satt jättebra den här. Så att då sitter till och med tejpen kvar på min egna nagel här. Så tar vi bort den. Så kan du ju sätta tillbaka den igen. Klistra tillbaka den. Men har du använt de här i en hel dag eller utsatt den för väldigt mycket. Du har tvättat henne mycket, du har duschat och du har tvättat håret, använt oljor och allt möjligt. Då kan det vara så att ni får byta till nästa gång igen.
Men har du bara använt den någon timme eller så, då kan det ju vara så att du kan använda den igen. Bara klistra på, som vanligt. Så hur man byter tejp är helt enkelt att ta en pincett, pilla bort det här klägget som är här. Eller tejpen. Så. Och sen slänger du den och väljer en ny storlek och gör precis samma procedur igen. Så det är inte svårare än så. Jag tänkte att det var lättast att ta allting i en enda video istället för att dela upp det. Men jag skulle säga att för att det ska sitta riktigt bra så ska du tvätta av nageln. Och du helst ska du klippa ner nageln, din egen nagel, så att den inte sticker ut på sidorna. För man vill ju att den här fake-nageln ska se äkta ut. Du vill ju inte att din egen ska sticka ut. Men här nu så visar jag bara, för jag ska göra om mina naglar här nu. Precis så. Därför ser de ut så här. Så, det var inte mer än så. Jag hoppas ni har förstått hur man gör, annars så är det bara att kontakta mig på Instagram. Tack så mycket!